för oss i Region Gotland är det jätteviktigt att Gotland är en trygg plats att bo och leva på. Vi har också i Region Gotland väldigt många verksamheter som berör och rör de gotländska medborgarna. Och därför är det viktigt att vi genom de verksamheterna verkligen i varje möte tar vårt ansvar och ser till att vi minskar våld i nära relationer. Vi har i samverkan med många tagit fram en strategi för att minska mäns våld mot kvinnor. Och den är ytterst tagen av vårt regionfullmäktige, det vill säga det högsta beslutande politiska organet på Gotland. Vi ska göra det genom 3 olika aktiviteter. Vi ska göra det genom att förebygga, genom att minska och genom att upptäcka. Du kan som medmänniska göra skillnad genom att skaffa mer kunskap, tillsammans skapa förändring, en positiv förändring i det här genom att hjälpa en granne, en släkting eller en kollega som vi ser far illa av våld i nära relationer. De senaste åren så har vi stärkt vår samverkan med Region Gotland. Där utgår arbetet ifrån en gemensamt framtagen problembild där relationsvåld är ett av samverkansområdena. Och det är särskilt angeläget och därför så har vi också tagit fram ett medborgarlöfte. Det vi har gjort i vårt medborgarlöfte är att vi fokuserar på mäns våld mot kvinnor, för det är det som är det vanligaste när det handlar om relationsvåld. Arbetet med våra medborgarlöften och samverkan i stort ligger väl i linje med Polisregion Stockholm. Vårt uppdrag är tydligt. Liv ska räddas, trygghet ska öka, våld ska minska och fler gärningspersoner ska lagföras. Målet är 0 döda. Som utredare vet man att bemötandet av brottsoffret är extremt viktigt. Det handlar ju framförallt om att ge stöd för att brottsoffret ska ta sig igenom hela rättsprocessen. Och i förlängningen kanske den här personen lyckas att ta sig ur det här destruktiva förhållandet man lever. När du vänder dig till polisen och gör en polisanmälan så är det första som kommer hända är att du får träffa en sån som mig som utredare. Där man får chansen att berätta vad man har varit med om. Och efter det här samtalet så får man ju se vilka insatser som behövs. Som åklagare så är det jag som leder förundersökningen. Talar om för polisen vad de ska göra för utredningsåtgärder och också tar ställning till om det räcker till åtal eller inte. När hela den här utredningen pågår så har man som offer rätt till en advokat som heter målsägandebiträde. Och den behöver man inte betala för, utan det betalar staten för. Och när vi väl kommer till rättegång så kan det ju vara så att man känner en enorm rädsla för förövaren. Oavsett om han är på fri fot eller frihetsberövad. Men då hjälps vi åt, både tingsrätten, åklagare, advokaten, så att man slipper att träffa den som har utsatt en för brott. Våld kan drabba alla. Det kan drabba de unga och våldet går inte heller i pension. Ofta går det ganska fort i de här relationerna. Man flyttar ihop, man kanske förlovar sig, man skaffar barn. Steg för steg så övergår det här till att förövaren har synpunkter på hur partnern beter sig, hur personen pratar, hur den tänker, hur den klär sig, vem man umgås med. Det verbala våldet blir grövre i form av ständig kritik, manipulation och ofta sjuklig svartsjuka. Våldet man utsätts för bagatelliseras och förminskas av förövaren. Och det bryter ner den utsattes självkänsla och självbild. Även i en våldsam relation så finns det ju stunder som är bra. Förövaren utnyttjar det och kontrollerar sin partner genom att växelvis vara varm och kärleksfull för att i nästa stund vara hotfull och våldsam. Den utsatte kan bli medberoende och utvecklar ofta väldigt starka känslomässiga band till sin förövare och det kan vara väldigt svårt att bryta upp ifrån. Det finns ett teoretiskt begrepp inom våld i nära relation som förklarar våldets mekanismer och våldets uttryck. Den kallas för normaliseringsprocessen och brukar beskrivas i 3 faser. Och det handlar om kontroll, isolering och växlingen mellan värme och våld. Normaliseringen gör att våldet tar successivt större plats i relationen. Samtidigt som den utsatta försöker anpassa sig så suddas gränserna för vad som är normalt ut. Anpassningen leder ofta till isolering och ett beroende av förövaren. För en person som vill kontrollera sin partner så är det nödvändigt att skärma av den ifrån sin omgivning. Det kan gälla både
det privata livet och även i arbetslivet. Genom att hitta fel och brister hos sin partners vänner, familj och arbetskamrater så blir det svårt för den som är utsatt att upprätthålla sitt sociala liv. Livsutrymmet krymper och det gör ju också att det är svårt att få spegling utifrån på det liv man lever. Istället får ju förövarens våldsbeteende ett friare spelrum. Och när man då vet eller man känner på sig att jag är faktiskt utsatt för någonting ovanligt, då kan man ta kontakt med socialtjänsten, individ- och familjeomsorgen och få ytterligare referens på sin situation, berätta om hur man har det och både få stöd och hjälp ekonomiskt och kanske boendemässigt om man behöver flytta hemifrån och så. När vi får in en orosanmälan då gör vi i grunden 2 saker. Om det redan är ett pågående ärende och en utredning uppstartad, då fortsätter den utredningen med just den här nya informationen som vi har fått in. Om det inte finns något ärende, då gör vi en aktualisering och startar utredning. Och det är vi också skyldiga att göra när det blir orosanmälningar kring omyndiga personer. Samordnad individuell plan, det är en rättighetslagstiftning för den enskilda medborgaren. Och ett sådant möte är till för att man ska kunna ge information och ta emot information utan att berätta sin historia för många gånger. Det vi ganska länge har varit bra på att ta hand om, det är den våldsutsatta vuxne. Det som är lite nyare kunskap och upplärning inom socialtjänsten, det är just hur vi tar hand om den som utövar våldet. Och där har vi nu stått oss under några år på en metod från Norge som heter Alternativet till våld. De har hållit på i 35 år med att behandla förövare, våldsutövare med den här metoden. Och det visar sig vara ett språk i den behandlingen som gör att man kan behålla den våldsutövande i rummet och prata sig igenom en process som i bästa fall leder till en beteendeförändring hos den som är våldsutövare. Varför ska man ta hand om våldsutövarna? Vad ska man ta hand om de som misshandlar sin familj för? Och för mig finns det ett ganska enkelt svar på det. Och det är att när vi ser att det finns kanske pratmetoder som gör att man kan förändra beteendet på våldsutövarna, då slipper faktiskt de här barnen att vara utan sina pappor, sina vårdnadshavare för resten av sitt liv. För det är den vuxna som måste ta ansvar för våldet och man kan ändra på det. Hälso- och sjukvårdens roll när det gäller nära relation, det är ju primärt att upptäcka att det finns ett våld. Om det är så fysiskt eller psykiskt, eller om man bevittnar våld som barn och ungdomar kan göra. Behöver man så ska man ju behandla i stunden, ta hand om det som är mest akut. Därefter så måste man ju också göra upp en plan för patienten. Och om det behövs så bistår man också som vittnesstöd vid en eventuell rättegång. När vi dokumenterar så är det viktigt att man dokumenterar på ett visst sätt. Det ska givetvis vara så korrekt som möjligt och inte någon subjektiva bedömningar. Jätteviktigt att det är objektiva bedömningar man gör. Det är också att dokumentera på speciella sökord som inte går att se utifrån. Alltså man kan inte via 1177 läsa sin journal. Och det gör också patienten trygg att inga anhöriga kan läsa. När patient söker sjukvård och vi som sjukvårdspersonal misstänker att det kan vara något våld i nära relation, då försöker vi agera utifrån att man tar patienten in i enskilt rum. Det vill säga att man inte har anhöriga med sig utan man får vara där själv. Det ska kännas tryggt. Om man behöver tolk så ska man få det och inte låta anhöriga tolka åt en. Om patienten ska gå hem är det viktigt att se till hur ser miljön ut omkring. Finns det anhöriga där som har begått våld i nära relation med den här personen? Ska man kalla in socialtjänsten för att hjälpa dem? En kvinnojour till exempel. Det är bra att söka hälso- och sjukvården när man utsätts för våld i nära relation. Därför man vet att detta ger inte bara de fysiska skadorna, det ger ju till slut somatiska sjukdomar. Man vet att folk som drabbas av våld i nära relation löper större risk för ohälsa.
På Gotlandshem har vi ett nära samarbete med socialtjänsten och polisen. Som granne eller anställd på Gotlandshem kan man göra skillnad genom att reagera och agera om det är så att man misstänker att någon utsätts för våld. Om du hör en pågående hotfull situation ska du inte knacka på eller ringa på själv eftersom det finns en risk att bli utsatt för våld då. Om du ändå väljer att knacka eller ringa på bör ni vara minst 2 personer. Om det är en akut pågående situation så ska man ringa till polisen direkt. Det är också bra att anteckna det du ser och hör, till exempel tidpunkt för det som händer eller andra viktiga detaljer. Om man misstänker att barn far illa bör man göra en orosanmälan till socialtjänsten. Även om det är bra för polis och socialtjänst att känna till vem du som har sett och hört det här är, finns det en möjlighet att vara anonym. Det är bättre att anmäla en gång för mycket än för lite, även om det sker anonymt. Känner man sig osäker kring om någon utsätts för våld i sin närhet så finns det också en möjlighet att kontakta oss och prata och lämna uppgifter. För oss på Gotlandshem så är det viktigt att den som utsätts för våld får den hjälp som de behöver. I projektet Processlett arbete kring våldsprevention och jämställdhet i förskolan så ska vi utbilda samtliga pedagoger i förskolan. Vi har lyckats få till så att utbildning kring normer om vad manlighet är finns på schemat. En norm är samhällets förväntningar på hur man ska bete sig. Det i sig är inte negativt, men det kan bli problematiskt när en norm skapar osunda maktförhållanden. Och det är viktigt att den här utbildningen också belyser att normer kring manlighet drabbar alla. För det här handlar inte bara om att män slår kvinnor, utan det här handlar också om att män utövar våld, dels mot sig själva, men mot andra män också. Och det här handlar om att göra killar medvetna och trygga och göra annorlunda val än de som förväntas av dem. Skola har som grunduppdrag att främja trygghet för alla individer. Och det här landar någonstans i att vi behöver utbilda de här unga individerna i våldspreventivt arbete. Och det handlar väldigt mycket om att dels få de här unga individerna att förstå vad våld är för någonting så att de själva kan se det i sin egen närhet, men att de också kan se det hos andra individer som upplever våld i närheten. Och det leder till att vi får minskat våld i alla andra ställen.